redan. Uppkopplad eller avkopplad? Jag är alltid uppkopplad. Jag vet inte vad ni gjorde den 26 maj. Jag ser ut så här när Lorraine gjorde sitt framträdande. Jag tror jag andades en gång på 3 minuter. Men den 6 maj, då flyger den första delegationen in till Malmö. Då börjar det. Men de där dagarna, det är då jag tror ni kommer känna att det händer grejer. Jag tänkte, det som är så fint med det här projektet, det som jag har gjort att i alla fall jag har gått igång på det, det är själva grundidén som vi ska skapa. Det handlar om att bygga broar mellan människor. Och det handlar jättemycket om att gå tillbaka, ta tillbaka det här projektet till det som det var när det började 1955. Det började nämligen som ett efterkrigsprojekt i England. Där man bestämde sig för hur kan vi samla och ena Europa när vi har krigat och haft elände oss emellan. Hur kan vi skapa någonting som gör att vi kan känna oss som en kontinent? Och till och med Israel får ju vara med i detta. Så det är ett stort, stort fredsprojekt faktiskt i grund och botten. Jag tror att Edvard af Sillén som är Sveriges Televisions kommentator, hans öppningsfras på förra årets final var väl att det var den värsta, Baku var det värsta han hade varit i. Och det är ju en tråkig start. Och vi vill ju verkligen, jag ser det verkligen som att vi ska försöka skriva om Malmös historia. Att vi ska skapa en fantastiskt positiv bild av vad Malmö är. För det vet ju vi här inne att det har vi. Och det finns en bild där ute som jag inte tycker i media inte stämmer. Så vi har ju en chans här att om vi tillsammans skapar någonting som är väldigt intressant. Så tror jag det löser av sig själv. För kommer man att börja prata om Malmö som någonting som är väldigt, väldigt intressant. Och utan att faktiskt vara särskilt subjektiv så tycker jag att valet av Malmö är på gränsen till genialt. Jag tänker ofta på när jag var på modeveckan i Paris 2010. Och jag menar modeveckan i Paris, den är stor. Det är ju världens största modevecka. Och jag tror att jag var kanske 20 meter ifrån själva huvudcrescendo liksom av modeveckan när man uppfattade att det faktiskt var ett event som pågick. I Malmö. Där går det att bygga den där bubblan. Det tar 3 minuter från triangeln till arenan. Alltså det är hanterbart. Det går att skapa den här världen. Det går. Det är hanterbart. Vi har inga stora ytor som vi ska jobba med. Detta är en folkfest. Ambitionen som vi har också är att skapa en stor fest ute på platsen för allmänheten. För vi tror att det kommer komma en massa människor som är sugna på att titta på de här vackra kläderna och alla artisterna och de som kommer att marschera in på den röda mattan. Så tanken är också att det ska finnas, jag har någon känsla av att vi ska försöka skapa en lika fin fest utanför som inuti och att man ska känna att alla var på samma fest. Det som vi har fått berättas för oss är att ungefär hälften av journalisterna har stannat på det här området under hela tiden. Hälften är sugna på att göra någonting annat och att de alltid följer efter sin artist.